Det är bra. Han fyller på vätskan. Är du helt klar? Ja. Radio känns bra. Jag tror det. Kolla radio. Nej, bara. Funkar radion? Funkar radion? Nej, radio sitter fel här. Ja, jag ser det. Klart och tydligt, hör du mig klart och tydligt? Tackar. Thank you.
du i stolen? Nej. Sitter ingenstans där på dig? Nej, jag vet inte vad den kan ta vägen. Du sitter inte på den. Står det här under? Nej, det tror jag inte. Kan kolla. Vänta. Släpp loss mig från kameran, gubben. Släpp loss mig från kameran. Så, kolla här då. Är du klar?